Jag hade tänkt ge mig en liten utmaning idag. Jag har sprungit runt tusentals gånger i Osiria på 90EQ. Så vid det här laget borde jag kunna det utan till. Det ska vi testa idag. Jag hade tänkt sätta några mjukisbyxor över mina ögon så jag inte kan se. Och så har jag en lista på saker jag ska göra. Och så får vi se om jag kan och se så bra som jag tror. Det var svårare än jag trodde. Hur kan inte det här räcka runt mitt huvud? Okej, jag måste ha något annat. Jag ser inte ett skit just nu. Jag vet inte hur. Åh, där var micken. Okej. Okay. Så just nu ser jag ingenting. Det är helt svart i de här i det här VR-headsetet. Så mitt första mål är att ta mig till stenlagret. Okej. Okay. Då kör vi. Vänta, vi borde kanske inte titta oss runt. Är så här glaset, tror jag. Det här luften. Oj. Det var inte meningen. Okej, nu tar vi. Okej. Så jag tror vi... Jag tror vi är tornet, va? Eller är vi... Vad är det? Det är mina får. Vi borde vara... Vad är det någonstans? Vänta, vad tittar vi? Okej, vänta. Åh! Intressant. Jag kan inte hoppa. Okej, så vi har fortfarande med en träväg. Vi måste säkert vara någonstans fortfarande i centrum, typ. Vänta. Okej, vi gör såhär. Jag får 3 gånger ta mig i headsetet. För att ta en titt var jag är någonstans. De 3 gångerna får jag välja när jag vill. Och jag använder den nu för det är omöjligt. Wait. Oh, men det här är faktiskt inte så dum idé faktiskt. Vad jag trodde att jag var någonstans. Detta är faktiskt ganska... Ja. Okej. Okay. Då vet jag ungefär hur vi ska göra detta. Något sånt här. Klarar jag det? Jag tror jag är i huset nu. Är inte det?
Det är, nu låter det som att jag har stannat. Och det är för att det är en vägg som säkert kramar. Jag måste bara leta efter... Åh nej, det här låter inte gott. Snälla! Vad är två till? Nej, nej! Vad är det någonstans? Vad är det någonstans? Ja, nu har jag helt tappat lokalsinnet nu när jag har rört. Oh. Nej, det är någonstans jag vet. Åh, nej. Okej, så vi får ta den vid något ställe där det är trä. Alltså, vi måste ju vara i huset nu. Ja, oh, nu vet jag inte var vi är någonstans. Nu är vi utomhus. Jag kommer ju behöva ta mig hälsa för att se om jag har varit nära, liksom. Eller för att veta så att jag liksom har klarat det. Så jag antar att vi gör det. Men jag har fortfarande kvar mina två kvar för att, ja. Oh, wait! Jag har åkt här. What? Vänta, jag hörde inte ens när jag... Oh, jag åkte ner för stegen. Så jag har åkt här nere. Ej, det är ju sjukt. Jag lyckades med första steget. Så jag måste ju ha gått ner här. Alltså med stegen så här då. För jag tror inte jag hörde när liksom att jag droppade av liksom. Okej. Okay. Så då har vi nästa utmaning som är vad ska jag rätta till här? Okej, okay, nästa utmaning är att gå till Jakobs shop. Bara se så vad vi har någonstans så vi kan ha något lokalsinne. Okej. Okay. Det här kommer bli en tuff utmaning tror jag för att det finns ju vatten. Okej, okay, så någonstans här borde gräs bara, va? Där backar vi. Går sidledes här. Där börjar vi höra gräs. Vänta. Aha, okej, okay, nej. Nu fattar jag. Jag fattar inte längre. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej, okay, så nu är vi på väg mot guldmoroten. Okej, okay, där. Okej, okay, så där har vi gräs. Därför måste vi gå så här. Det vi går nu på, är det sten eller trä? Det måste vara sten, va? Är det? Nej. Nej! Nej, inte du! Snälla, lugn. Hallå? Varför är det så många monster? Snälla. Vänta, var är vi någonstans? Alltså det här är orättvist när det kommer monster. Jag är helt tappat lokalsinnet nu. Nej, jag måste kolla. Jag har det natt ute. Det här kommer ju bli svårt när det är natt. Alltså. Så jag gick och gjorde det till dag. För det här skulle annars vara omöjligt. Jag kommer där dock behålla mina två.
gånger som jag får lyfta upp. För att det är för omöjligt annars. Om jag ska göra det med Måns samtidigt och ska slåss. Så ja. Då vet vi var vi är någonstans. Då kör vi igen då. Så här har vi gräs då. Så går vi till vänster. Där. Så där har vi den. Kanten. Går vi hit. Där har vi gräs. Just det, den kanten. Hoppa upp. Okay. Går vi hit. Jag tror vi går ner för trappan nu va? Det här kommer bli jättesvårt för att jag... Okej, så här var gräs. Ja, vi hoppar ner till Måns hus här. Tror jag. Jo, vänta. Så här var gräs. Här var ett stenblock och sen... Så här var grus då. Där var sten. Det betyder att... Det betyder att den vägen slutar där då. Där. Så vad jag kan göra är att jag kan gå på stenen. Där. Sen går vi till vänster. Varför har jag inget ljud? Är det något i vägen där? Ja, det är något i vägen. Det är en sån här lyktstolpe tror jag. Där tog det slut. Går vi hit. Där har vi trappan ner. Så. Går vi hitåt. Borde vi ha en bro snart. Där. Varför har vi stannat? Åh nej. Nej. Jag tror det ska finnas någon trappa upp här någonstans va? Okej, jag använder en av mina tre livlinor för att ta mig upp här. För det här kommer annars bli svårt. Ha, där är trappan. Den är riktad så. Jag får med att den var riktad åt det här hållet. Ha. Kan vara så att han kanske gjorde den så för länge sedan och sen så ändrade han säkert. Ja, då har vi använt vår andra livlina. Så nu har vi bara en kvar. Okej. Okay. Då är jag riktad. Okay. Nu är jag riktad mig så att det är bara raka vägen här. Men... Där har vi sten. Där har vi mitten grejen. Nu går vi på... vänta va? Åh nej, just det, vänta. Det är någon väg här som inte har bytts va? Åh nej, det har inte jag koll på. Jag har inte koll på vilka vägar som inte har bytts här. Det här har vi grävat igen då. Okej, så här har vi gräs. Vänta, vad har vi gräs och sten? Det låter som gravel igen. Okej, så vi står vid någonting som är sten. Är detta den vägen som är mellan mitt och Jakobs skyskrapa?
Det borde betyda att jag kramar Jakobs skyskrapor nu då, va? Åh nej, jag hör somber. Är det natt redan? Aj då. Jag vet inte vad vi är någonstans. Ska jag säga att jag behöver använda min tredje livlina? Kan jag ändra regler igen? 5 livlinor måste jag ha, för det här är omöjligt annars. Vad hela fina är vi någonstans? Åh, vi... Aha! Ah! Ja, men då så. Då borde vi kunna ro hem detta i land då. Då har använt 3 då. Och vi lägger till 2 bara för att ja, det ska bli... för att det här ska ens vara möjligt. Okay. Nu är frågan, jag är inte alls säker på hur det ser ut här inne. Så där har vi en vägg. Där har vi också en vägg. Ah, okej, okay, nu vet jag vad vi är någonstans. Tror jag. Ska jag ta det där som att det där är trapporna? Upp till hans shop. Det där låter som att det där skulle kunna vara Jakobs shop. Ska vi ta av och kolla? Ej, vi är Jakobs shop! Härligt. Men nu tänker vi så här att den här shoppen är inte tillräckligt bra. Min shop är bättre i Osiria. Så vi lämnar den här shoppen. Och där, istället så tänker jag att vi ska gå till museumet. Okej, okay, så där borde vara lite enklare att ta sig ut för att här har vi guld. Något. Vänta. Okej. Okay. Jag tror vi bara hoppar över hela hans. Okej, okay, så här har vi något gravel. Så nu går vi på vägen här. Jag har säkert min skyskrapa bakom mig. Det här tar slut. Det betyder att vi borde ha raka vägen här nu. Tror jag. Jag väntar lite, det är ju en... Okej. Okay. Snart borde vi ha en bro. Hoppas jag. Vi har eld, vilket är nog Mons hus. Nej. Vänta, okej. Okay. Vi ska lösa detta. Okej. Okay. Okej, okay, jag vet inte var vi är någonstans. Åh! Oh! Jag tror vi kommer upp. Okej, vi är typ på rätt väg. Vi borde vara till höger om oss, tror jag, polisstationen är någonstans. Nu tror jag går mot mitt torg. Där har vi trappor. Går vi till vänster. Där är trapporna upp till
Jag tror det är jag tror vi har typ Jakobshus någonstans framför oss nu. Och jag är lite osäker om vi har gjort om de här vägarna till gravel eller sten. Det kan vara vi min och Robbans morots eller? Där är vi gravel. Där har vi trapporna. Nu går vi länge, så nu tror jag vi är på rätt väg. Där har vi slut. Går vi fram. Där tar slut. Just det, nu, jag tror vi har mitt stora höghus eller skyskrapa framför oss nu. Där. Tror vi har någonting i vägen här. Kan det vara... Ja, en av mina... vad heter det? Lyxstolpar här, va? Tror jag. Okej, så här har vi gravel. Tror jag. Vänta, gräs. Här har vi kanske inte bytt. Här kramar jag en vägg just nu. Kan detta vara hörnpelaren jag är nu med? Här. Mina. Mina. Ja! Hej, vi lyckades. Det är faktiskt svårare, men ändå på något sätt lättare än vad jag trodde faktiskt. Okej. Så vi hittade museet då. Men, ni vet hur jag är. Jag inreder inte så mycket, så det finns inte så mycket att se här. Så där tänker jag att vi ska försöka hitta arenan. Okej, så arenan då. Åh, det här, vi kommer behöva typ gå över hela staden, känns som. Okej, men vi försöker. Tror vi är utomhus nu. Kan vi hitta gravel så borde detta vara enkelt. Där har vi gravel. Det var inte mycket dock, men det kan vara för att vägen är... Så, ja. Jag tror vi är på väg upp mot de stora trapporna nu, va? Någon gång snart borde vi höra... Tror jag. Nu är jag bara hålla med att jag tror inte vi har ändrat. Fast vi borde ändå kunna höra gräs, tror jag. Var har jag nu hamnat någonstans? Nej, var har jag nu hamnat? Okej. Okej, jag tror vi är rätt där jag tänker nu. Ja. Där har vi trapporna, tror jag. Och nu går vi på bron. Tror jag. Här har vi... vägen. Nej, jag ser inte att jag ska behöva fightas igen.
Okej, okay, här är vägen. Jag tror jag kommer börja fighta sen. Det låter som det i alla fall. Okej, okay, så här är vi vägen. Så går den snett så där. Där har vi gräs. Där har vi vägen igen. Nu skulle jag egentligen vilja behöva vända mig 90 grader så att ni ser bättre. Jag tror vi är någonstans i staden nu i själva centrum delen av det gamla distriktet. Så här har vi nog tornet tror jag. Nu är vi inne i tornet, ja. Nu är vi utsidan där. Bland de här träden, typ. Ja, nej, nu blir jag attackerad. Ja, jag får... Oh, okej. Okay. Nästa gång får jag typ ha med mig någon som sover åt mig, typ. Ja. Så inte jag behöver göra det. Hela tiden. Okej, okay. Men det här räknas inte som en livlina. Eftersom att zombies är omöjliga. Alltså, ja. Jag hoppas ni förstår. Så här har vi gräser. Jag tror lättaste sättet att göra detta är att gå ut på gräset. Och sen så gå fram för att hitta vägen, tror jag. Jag tror jag är på rätt väg nu, va? Är den väg... Den, jag minns inte. Krama den väggen. Vägen. Alltså... Där. Nej, vänta i. Vänta, nu är det tyvärr. Var är det någonstans? Nej, vi är i... Vi var väl typ i biblioteket måste vi ha varit, va? Men vi går en bit. Okej, okay, nu har vi gräs. Till höger borde vi ha en till väg. Exakt. Men det är den här vägen vi ska gå på. Nu är vi vid sten. Det betyder att vi är typ vid utedelen av arenan. Så där borde vara typ krama den här väggen. Nu borde vi vara inne, va? Ja, nu borde vi vara inne, för det låter som vi går i. Jag tror att det är typ biljettdelen här, va? Kolla. Nej, vi är... What? Vi kom till och med ända så långt in som in i souvenirbutiken. Nice. Okej, okay, vi hittade arenan i alla fall. Då... tyvärr så har jag inte ens startat upp någon arena-grej här än, så det är ganska onödigt att vi är en seek hit överhuvudtaget. Så jag tycker vi går hem faktiskt. Och vi tar den svåra vägen för att vi har legit vårt hem där, så det känns som att... Eller, ska vi testa det? För den borde egentligen vara svårare som att det är gräs där. Ja, vi testar den vägen. Som en bara avslut liksom. Okej. Okay. Då ska vi se. Okej, så där har vi gräset. Och lite ditåt. Men fram här gissar jag. Här är någon vägg nu. Det är liksom glas och...
Dörren borde vara här någonstans. Det kan vara så att vi kramar väggen av den vänstra sidan nu. Jag kommer inte ihåg att mina dörrar är öppna eller stängda. Hej, vi är hemma! Hej! Jag är lite förvånad ändå faktiskt. Jag trodde inte det skulle gå så här bra ändå. Jag tror vi till och med löste det på 3 livlinor, va? Förutom då gångerna som vi behöver döda zombies och sådana grejer. Nej, det där var faktiskt riktigt kul att göra. Hoppas att ni tyckte detta var roligt att titta på också. Kommentera gärna vad ni tyckte om det här konceptet. Skriv om ni vill se detta i Nurethia. Det kommer inte alls gå lika bra. Eller om ni vill se i andra städer. Så kan vi se om vi kan göra en video om, i de städerna också då. Men tack så mycket för att ni har kollat. Ha en fortsatt bra dag. Så ses vi snart igen. Hej då.